10 av 10. Va? Det var så gott. Kolla när jag vinner nu, gröna där uppe. Det där var man dåligt alltså. Just där, för den flyger, det går så snabbt nu vet. Vad gör du? Hallå hörni, hoppas allting är riktigt bra. Med mig är jag är trött, alltså. Klockan är just nu 12 och vi är på Gotland. Vi ska upp klockan 5.00 för att vi ska ta en färja som går härifrån till Oskarshamn. Där vi sen från Oskarshamn ska köra 4 timmar till Malmö, en stad jag aldrig varit i, för att gå på festival. Det är sånt här man inte orkar göra när man är gammal, så att därför passar man på att göra det när man är unga, alltså. Och vi ska ner på festival. Vi kommer se Justin Bieber, Black Eyed Peas och Martin Garrix. Det kommer vara så fett. Eller jag hoppas det kommer vara fett. Vi får se. Det ska bli riktigt spännande. Så att det kommer bli en spännande videodag alltså. Det är mycket som kommer hända. Men vi kommer ses om typ 3-4 timmar. Alltså när vi ska till Gotlandsfärjan och hinna ta oss till fastlandet alltså. Så att det kommer bli en bra festivalvideo idag. Det ska bli riktigt kul. Om ni är på kanalen, se till att droppa en follow. Så ses vi om några timmar alltså. Oh my god. Komma trött. Hallå, kolla. Jag skojar inte. Den går att slänga. Den får plats alltså. Det här är vår packning då. Den, alltså, vi har allt från lammskinn till typ så här festivalkläder i den här packningen. Det är så jävla random. Men det får plats. Klockan är 5 på morgonen, alltså vi är 5 minuter bakom schema, så vi behöver lägga på ett kol, men oj, kolla, solen går upp där borta. Skoj där, skoj, det var fint. Vad säger du, Gabby? Ska vi ha nedkabbat eller vadå? Då måste du ha ben, vet du, där mellan benen, ja. Ja, men det gör väl inget. Alltså det ser ut som du sitter så dåligt. Det här är bara vanligt såhär, åka alfa 4 sig åkning. Stackars dig, Gabby. Ser bra, tack. Vad mysigt. Jag skäms alltså. Min stackars farmor ligger och sover klockan 5. Snälla. Det är inte bra alltså. Vi har en timme till Visby med den här soluppgången. Gabby, tack för att du sa att vi ska kalla det här. Bra idé alltså. Gud vad härligt. Sen är Gotlands båt. Sen är festival alltså. Ska bli så fett. Alltså den här soluppgången, my god. Det är som en gigantisk apelsin. Det syns inte lika bra på kameran, men det är underbart. Alltså det är verkligen underbar soluppgång. Det är så här. Det kommer solen komma och kommer minnas liksom. Vi är framme vid färjan. Vi ska ombord. Jag är livsrädd, vi kommer skrapa i nu. Gud, ta det lugnt. Kom igen, bilen. Kämpa, så vi klarar det utan problem. Gulligt att han tittar ändå. Det är inget bra när grabbarna i varselväst och skriker wohoho, där vi kör över kanten alltså, när han står och tittar ner för att se hur tajt det var. Fan, det är ju du ju. Hur är läget? Det är bra. Det är bara bra, så gott hans båten är det. Ja, trevligt. Ja, samma, har du bra? Ja, trevligt. Tack så fan. Okej, då är vi på Gotlands båten, då är vi redo. Vi har bokat hytt första gången. För Gabby, du ska köra så här festivalsminkning. Jag ska köra standard kille på festival, så att typ hårt skjorta. Jag är så tråkig. Okej, vi börjar rulla nu. Bilen är låst. Vi har en fet GTR framför oss. Alltså, Skyline kommer. Oh, nice. Låt då. Oj, vad nej, vad snuska alltså. Här, alltså jag hade, du vet, RMM när de körde snuttjakt. Jag hade inte vågat köra den. Jag hade inte vågat köra den här idag, alltså. Åh, nej, man behöver inte ens en blue light. Åh, nej. Åh, nej. Men vi har fönster. Ej, vad mysigt ändå. Men jag tänkte att det skulle vara så här som det är på Finlandsfärjan, med sängar, med täcken som man bara kan krypa under. Jaha, okej. Då sover vi bra. Vi kör någonting med sömn och sen så har vi lite macka och chillar lite med. Jag vet inte ifall det är bara jag. Alltså jag är helt bang efter att ha sovit. Men står det regatta con tiki mini? Eller vad är det där då? Vad är regatta con tiki mini för någonting? Vi måste gå ut. De kommer in och sa till, hallå, ni ska gå ner till bilen. Alltså jag är så seg. Precis kommit fram till utanför hotellet. Vi har kört, vadå, 10 minuter i Malmö kanske? Bara alltså, rakt igenom. Det känns utomlands alltså. Vi måste röra oss. Konserten börjar om 2 timmar. Vänligen, får se en before and after.
Trust the process. Okej, okej. Det ser för jävligt ut nu. Det ser bra ut sen. Förhoppningsvis. Okej, makeup studio alltså. Mm. Vad gullig. Tack för det. Vi bokade en taxi alltså. Nu är typ 2 minuter bort. Jag behöver att du ska hinna till... Hjälp mig, New Kid. Ja. Dagens första. Jag blandar alltid upp New Kid och Wiz Kid och sen Kid Leroy. Alla heter Kid för tiden. Det var som förut alla heter Lil. Lil Wayne, Lil Uzi, du vet. Sånt. Nu är det alla Kid. Hejdå! Hejdå! Hejdå, ha det bra! Alltså det är hela Malmö skakar liksom. Jag vet inte hur långt vi är ifrån, typ 5 minuter. Jag vet inte ens hur det ser ut där. Oj, kolla, här är det. Ey, vad nice! Han släppte oss jättebra. Han släppte oss skitbra, taxichef. Åh, kolla, vi har kört Parisjul där borta. Inte! Parisjul? Inte! Det är klart vi ska åka den, alltså. Vi fastnade. Nej, vad mysigt. Är du taggad eller? Vi vill det! Let's go! Okej, Gabby, vi kör rundtur sen då efter vi har kollat på New Kid, okej? Okay? Ja. Vad sa du? Som kort människa kan se när det är långa när det går fram. Ja, du och din 1,60, alltså du är så glad för de här skärmarna. De är ja. Succé. Det var bra scen ändå. Jag har aldrig spelat i Malmö innan. Om det är så här ni låter, då kommer vi komma tillbaks. Gabby, det regnar så mycket. Vi har precis kommit från New Kid. Ja, vi skulle ha tagit med skyddet i kameran. 0-10 på New Kid då. Det var mysigt. Det var väldigt mysigt. Ja. Han känns som att vara glad att vara där liksom. Ja. Vi står i kö till käk. Vi behöver äta alltså. Ja. Vad har vi ätit idag? Frukost och typ bullar. 400 spänn alltså. 2 burgare ni vet. Det är festivalhassel, men Gabby du gör. Tack så mycket. Vi får se. Vad ska man göra? Man är hungrig. Det här är enda liksom. Helt ärligt. Bara här eller typ 3 nachos och en ostdipp. Det var 10 av 10. Va? Det var så gott. Jag är så hungrig. Det är så stort bröd. Men erkänn, det är asgott. Visst var det så värt det? Jag har bara bröd i munnen. Hallå? Det smakar som en fotbollsmatch när man var 5 år gammal. Ja, när man så grillad efteråt. Exakt, exakt. Det är exakt den smaken. Fast den kostar 200 spänn. Så klockan är typ är den 17:45. Det kommer inte bli varmare än vad det är nu alltså. Nej, men vi ska ju hoppa sen. Jo, men det är typ 4 timmar kvar till så här Black Eyed Peas börjar och Justin Bieber. Ja. Så vi tänker att vi ska köpa lite kläder. Men så det är något som är nice eller? Det är bara Justin Bieber. Justin Bieber tröjan kostar 900 spänn. Nej. Ja, vad i helvete. Yeah. Men den där ljusblå var snyggare, den där då. Den var ju nice, den hade vi. Så vi bröstade en sån, hälften var då. Det bra ut? Ja. 900 spänn, alltså det är lite. Vad söt är den då? Vad sa du? Justin Bieber, Justin Bieber. Alltså jag var ändå med back in the days när Baby var, när den släpptes på YouTube. Alltså den var den mest dislikade videon någonsin. Nej, det var det den, sant? Det var den och Rebecca Black, den där Friday-låten. Folk hatade dem. Alltså bokstavligt talat, det var kaos i klassen liksom. Vad mysigt! Tack så mycket! Oh, det här blir asnice, skojar du? Jag vet inte vad det är, men vart är vi någonstans? Kolla det där huset där borta, där Malmöfabriken. Alltså vad är det där för något? Ja, oh, det är skitmycket folk ju. Vi är där borta som är trygga. Där borta köpte vi käk. Och sen där borta ser ni scenen alltså. Oj, Gabby, kolla! Där borta är Turning Torso. Vad sjukt, vad högt det där tornet är alltså. Wow! Det här var nice alltså, wow! Springa bort det! Oh my god! Ja, nu åker de där alltså. Okej, okay, det ser nice ut. Jag kanske inte ska banga då. Eller? Åh, men där, de är här uppe. Oh my god, de såg glädda ut. De skriker av lycka! Nej, de ser ut att vara skit. De ser ut att vara jättedåligt. Kolla de här! De skrattar ju! Åh, du träffar nu. Du var ju rätt bra när vi kastade boll i hålet. Jag är inte dum alltså. Vi ska kasta pil och träffa röda. Tack snälla. Träffa röda stjärnan. Gör vi det så vinner vi så nära. Jag tror på dig. Vill du en tur puss? Check. Nu kör vi. Jag ska blunda. Nej, lägg på. Jag ska blunda. Nej. Nära. Det var inte dåligt alltså. Jag körde på ser känsla. Man nej, man ser inte. Det är typ så här långt ifrån. Kom igen grabbi, vinner nu snälla. Jag ber hjärtat. Jo! Eller? Jag vet inte. Nej. Inte. Ah, okej. Okay.
Alltså det här tivolit kommer ruinera mig. Vi ska köra här då. Det var askul, han som jobbar här, han bara, ej nice, grattis i nya bilen, vad skittrevlig. Han tyckte ju BRZ var snyggare. Han tyckte mer om BRZ än Alfa. Alltså. Men jag förstår han, jag förstår. Kolla när jag vinner nu då, gröna lupe. Skojar du? Det var snyggt, det var snyggt. Sikta in dig på den och vinn nu. Jag vill inte. Kom igen Gabby, du är bäst. Två vinster. Vad vill jag ha? Får man välja där bortifrån ja, eller? Fan vad härligt. Eller ni får välja vad ni vill. Ja. Men jag blåser upp dem till. Du blåser upp dem? Ja. Tack snälla. Vad heter du? Marcus. Marcus, skiträtt att träffas verkligen. En blå vill jag ha, den där elefanten. Elefanten, vill du ha elefanten? Men jag älskar elefanten, det är mitt favoritdjur. Så släpper jag klänna. Ja, smart. Vad gör du? Vad vill du ha? En blå elefant också. En sån där. Har du någon sån eller? Vi älskar elefanter, därför. Och jag är tight chicken. Alltså det måste. Vi tror på dig Marcus. Kom igen Marcus. Kom igen Marcus. Kom igen. Fan du är proffs alltså. Åh jävlar. Nu händer det grejer här ju. Alltså Marcus är bäst. Vilken hjälte. Vilken hjälte du är alltså. Vad säger du? Tack så jättemycket. Lite slag kanske. Sista bossen innan man får se Justin Bieber-konserten. Ah! Vad fan gör du? Det är skitläskigt. Vilket nummer tog du då? 22. Så att vi kör den här, 2262. Våra lucky numbers. Får vi se då? Fick vi vinner alltså. Kom igen. Oh my god, det händer. Nej. Jo, jag lovar, det händer. Det händer. Nej, 15. Ja, ah, okej. Okay. Tack ändå. Nej, det är riggat. Oh my god. Inte Elefanto. Elefanto. Ja. Nej, inte elefanten. Det är din elefant. Får jag här. Slå mig då. Vad säger du? Slå mig då. Aj. Det är hård alltså. Vi ska köra den här som är på, alltså, nej jag vet inte. Den känns som att kommer att gilla den här bara. Lyssna. Ja. Den här mannen har aldrig varit på något tivoli någonsin. Det är därför jag bangar så mycket. Alltså, jag han är tivoli. Så fruktansvärt rädd, tråkig, nervös. Han håller på att bajsa i byxan. Men jag ska läxa upp honom lite. Jag ska visa att det inte är så himla farligt. 1-10, hur mår du efteråt? Fy fan, mina inälv var upp och ner. Oh my god. Du klarade det. Det var skitkul. Jag sa ju det. Det var, alltså det var... det där var bra, tack. Alltså ni ser det där, men det där är ingenting. Den blir bara typ 10 gånger värre sen alltså. Det är där man mår dåligt alltså. Just där, för den flyger, det går så snabbt du vet. Ändå nice känsla alltså. Vi är typ en kvart till Whisky börjar spela. Vi kör lite sockervad, popcorn. Jag tycker vi har lite mycket att bära nu alltså. Ska vi göra som vi snackade om innan då? Så vi bara går och slänger in dem där i publiken. Vi gör det sen när Whisky kör. Alltså, tänk om det är någon som tar emot bara slänger tillbaka. Bara, vi vill inte ha det. Jag ska skämmas. Alltså det är värsta vädret. Vi har så tur. Alltså för smaka lite eller? Bara käkar upp allting. Vad söt. Det var gott. Are you ready? Chop, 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 chop. Get up.
people dying. Children hurting, you and crying. Don't you practice what you preach? Where's the love? The love. Spread love. Vad händer? Ska vi stå kvar här eller? Gå ner till min huvudhöjd och testa hur det är att vara mig. Oh my god, vad ser ut ett skit? Är det här vad du ser? Jag ser ut det här. Nej. Okej. Okay. Så järnut. Okej, det är Justin Bieber nu då. Black Eyed Peas var ju asbra. Wow, vad bra de var live. Black Eyed Peas är favoriten i den utan tvekan. Och så nice. De var så jävla bra live. Whiskey faktiskt. Ja, nice. Sometimes it can be hard. Hard to see the wonder and the beauty that's all around me. Backstage that set up this incredible stage for all of us. I get my peaches out in Georgia, and yes, I took my chick up to the north, yeah, badass bitch, and I see y'all, and nothing the way I breathe you in. I said on the piano earlier, I love you so much, but more importantly, the one who created you loves you so much, and that's amazing. I'm so glad to be here, and this last song goes a little something like this. Alla människor. Det är liksom, hur mycket, vi många tusentals människor tror du som går här? Det är så sjukt. Det är bara varför folkvandringen. Vi kom till hotellrummet för typ 2 minuter sedan. Jag är alltså helt slut i kroppen. Jag har hängt på typ en stolpe. Alltså jag hoppas man ser det. Ja. Jag har hängt på en stolpe i typ 2 timmar. Du har verkligen hängt på den stolpen? Ja. Alltså. Men jag såg konserten.
Du är 1,60 så du har haft lite problem att se, men alltså du hade en bra stolpe där. Ja, men det var kaos när vi försökte ta oss fram. Alltså jag kunde inte andas och så stod jag i någons lockiga hår och det luktade så äckligt och folk tryckte på från alla håll och kanter. Standardfestival alltså. Jag måste nog säga bland det sämsta i alla fall var location. Alltså det var nere i någon hamn, det var någon så här industriområde. Alltså så här, jag såg typ skyltar som var så här till gate 3, inget att deklarera. Och jag bara, va? Och så stod man typ precis under de skyltarna. Mm. Jag tycker det är mer nice när det är gräs, det kan jag säga. Jag tycker mycket mer om nice när det är gräs och så här en park eller ett gärd liksom. Men alltså artisterna var så nice. Det var så här bra känsla. Det kändes som, jag måste ändå säga, här i Malmö, folk är skönare än i Stockholm på Lollapalooza. Mm. Mm. Det var lite så här onice vibe ibland på Lollapalooza med så här, alltså inte typ så här som vi märkte av, men man såg att folk så här knuffade in i varandra med hårdänta. Här var folk så här, jag vet inte om det är Malmöbor som är mer chill, men så här, det var nice. Alltså Black Eyed Peas också. De var så bra live. Man märker att de har kört typ 2000 shower. Det märks verkligen. Och sen Justin Bieber också jättebra. Han var så här, allt bara var som det skulle. Mm. Enda jag kan klaga på med Justin Bieber var att, alltså det är hans liksom så här nya tour, men han körde jättemycket låtar från nya albumet. Och sen man märkte att publiken inte riktigt var med. Det var så här mycket typ så här, hej! Och så hör man ingen ropa ho tillbaka, så att ingen kunde texten liksom. Mm. Men han körde ju så här standard baby och det var ändå fett. Det var, ja, det var jag trodde soft, inte alltså. Han skulle köra de där gamla låtarna, men det gjorde han. Wow, och han körde den där, vet du, swag-låten. Boyfriend. Ja. Det var ändå soft känsla i publiken. Ah, alltså. För alla som typ nice. Var där var ju så här. Man var ju med när det släpptes liksom. Mm. Man minns ju illa och hemskt det var. Alltså. Men nu är det nu är det nice, nu är det såhär nostalgi liksom, 10 år senare. Ja, men det var bra, jag gillade det. Det var fett kul. Det var... Ja, för förväntan faktiskt. Ja, och alltså lång dag. Jag hoppas ni har kunnat höra mycket också med mikrofon och allt det har varit. Ja, det har alltså, det är mycket ljud. Det är mycket ljud. Mycket ljud. Värdet sagt för ni kollat, droppa jättegärna en kommentar i framtiden vad ni vill att vi ska åka och kolla in och göra framåt. Alltså, tills dess, ha det jättebra. Så gott, tja då.